Destination Europa presenteras i samarbete med Betsson, Nickes.com. Två minuter. Mycket längre än så behövde jag inte i det här landet innan jag fick höra om Johan Mjällby och King Henrik Larsson. Som ni förstår så befinner jag mig i Glasgow, Skottland och jag ska se Old Firm, ett av Europas absolut hetaste derbyn. Trots att ligan kanske inte håller högsta klass så vågar jag nog påstå att derbyt absolut gör det. Det märks att man har kommit till brittiska öarna när vädret går ifrån sol och klarblå himmel till snö och lite dimma. Men nu har vi hittat till Celtic Park. Det är här Old Firm avgörs den här gången. Och Celtic är ju stora favoriter med all rätt. Rangers däremot är ju historiskt sett det lag som har plusstatistik i den här matchen. Jag ska försöka leta mig in här och se om jag kan träffa någon som kan förklara den här rivaliteten. För den handlar ju faktiskt om mer än bara resultat. Den innehåller ju stora delar religion och politik också. He's a big Not hero. like Henrik, but... No, he's getting there. He's not obviously not scored as many goals as Henrik, but he's a big favourite with the fans. He has his own song as well now. But he's been great. His first couple of years was bad with injury. He was just unfortunate. He picked up a lot of injuries, but last 2 or 3 seasons he's been fantastic. He's been outstanding for us in Sweden as well, obviously. For Yeah, he's a big European key player in the Championships and national World Cup. Yeah. So the teams won't see each other until they get to this point. Ah, okay. This point. So you can see this one's a bit different, a wee bit darker, a wee bit more intimidating, hopefully. So this is where Rangers gonna change. This is where they'll be tomorrow. Maybe it'll be locked. Oh no, it's open. So this is set up at the moment with the home kit, but this is effectively the away kit or the away dressing room tomorrow. So just give you an indication of what it looks like. Are you gonna keep the Celtic shirts when Rangers come so they will get like psychological? Psych them out. No, I think they'll all be taken away by tomorrow. So it'll obviously be all set up for Rangers coming tomorrow. All right, let's walk out. Yeah, let's go. So the away team will come down this way, Celtic will come that way, and then the teams line up tomorrow, side by side, and then down famous tunnel. Lots of famous players, great players walk down this tunnel. This feels special. Yes. And then straight out into 60,000 people. Look at that. So also this you have you sing You Never Walk Alone. And it's a lot of teams that does. How come Yes. you do it? It goes back to the 60s. There's a big debate as to whether or not we started to sing it before Liverpool did. Celtic fans will say they sang it first. Liverpool fans say they sang it first. So my dad always told me that we sang it first. So I believe my dad. Of course. Absolutely, You absolutely. Yeah. It's our song. This game, this derby, can you describe it with just one word? Is it possible?
amazing. It's amazing. I've been going to these games now for over 40 years, and you still look forward to them all the time. You know, you always hope you're going to win. There's nothing worse than losing, to be honest with you. To lose to Rangers is just unthinkable. But when you win, it's brilliant. There's no better feeling. You know, I guess every city in the world probably says their derby's the biggest, but this is the biggest in the world. You think so? Yeah, definitely. And that's one of the things I want to ask you, because we've been to a lot of games, a lot of derbies, and normally it's like it's all about the result, it's all about the game. Of course. But this one has also got politics, and it also got religion. Can you explain that background a bit? It's just, I mean, a lot of, obviously we want to try and keep as much of that out of it as we possibly can, but Celtic itself was formed in 1888 for really, it was to generate food for a lot of immigrants that had moved to the city from Ireland who were living in extreme poverty. So our club was formed on the basis of supporting Irish immigrants and people, the poor of the East End of Glasgow. So very different in terms of their approach to people coming into the city, and that's always just kind of remained over the time, but it's diluted now, and we just want it to be about the football, to be honest with you now. We don't really want it to be about any other aspects of it, but we're proud of who we are, we're proud of the club that we are, and we're a club open to all. We always have been, we always will be, and as I say, I think we've just got a sense of pride of who we are, and we try to stay as close to our roots as we possibly can in terms of the work that we do locally in the community, through the club, through the foundation. Ja, det var en trevlig liten rundtur vi fick där med John Paul, men det var inte bara honom vi skulle träffa här. Celtic har nyss genomfört den avslutande träningen, och spelarna ska nu komma hit för att ta bussen till spelarhotellet. Och vi har såklart bestämt träff med den svenska landslagsbacken Micke Lustig. Old Firm imorgon. Hur är nerverna? Nej, men det är lite nervöst. Det är det absolut. Såklart man känner att det är en viktig match. Såklart att vi har några poängs försprång liksom, men man känner ju att det är något stort på gång. Det är ju ett speciellt möte, framförallt just nu kanske, med tanke på vart Rangers har varit de senaste åren. Märker man på stan att det är mer än bara en match liksom? Jo, men det gör man ju. Och såklart att det blir inte så livat i Rangers-läget nu liksom, så att känslan är ju att alla nästan Celtic-fans för liksom, de är glada och liksom håller på, men såklart att det finns liksom ingen gråzon liksom. Skulle vi förlora imorgon så känns det som att de ska vara bättre liksom, att allt är förstört, så att det är en oerhört viktig match liksom ändå, men nej, känslan just nu liksom, den är bra. Vi har ju varit här ett dygn nu, vi har pratat med massa folk på stan. Majoriteten faktiskt Celtic-supportrar, och många är ju såklart, när vi säger att vi är svenskar så är de snabbt uppe med King Henrik Larsson. Men du blir också väldigt, väldigt lovordad. Vad tror du att du har gjort för att ha den status du har nu? Du är ju vicekapten och väldigt, väldigt omtyckt. Nej, men att jag har varit lojal till klubben liksom. Jag har förlängt 2 gånger och visa passion liksom här där ute liksom, och det är därför jag vill stanna här liksom, att jag känner att det funkar fantastiskt bra, och liksom det är en klubb som jag älskar och liksom älskar att spela för, så att det är väl nog mycket därför. Och sen speciellt de 2 sista åren har det gått så pass bra också för laget liksom, och då rullar det på. Men det är fotboll, det kan man snabbt liksom. Men absolut så känner jag mig väldigt uppskattad. 31 år nu, fyller 32. Förhoppningsvis har du många fina år kvar i karriären, men när du väl sen summerar den, just Old Firm, hur högt upp i rangordningen har du den? Alltså stämningsmässigt så absolut så finns det inget som är närheten. Ingenting? Alltså klart, alltså Italien borta, 80 eller 70 000 som buade på nationalsången, det var ett jävla tryck sådär. Även Friends någon gång liksom, när vi gör 2-1 mot Portugal, minne som jag har, ett extremt bra tryck, men
det är just att då är det positiv stämning. I såna här matcher då känner man hat liksom. Alltså det är hett liksom. Det är en helt annan, det går nästan liksom ta på liksom. Tittar man upp liksom mot Rangers folk liksom, då vet man att då blir det några fuck off och fuck you liksom. Alltså det är speciellt där liksom, och det ser man nog inte så mycket utöver Europa. Hur är det att ta ett inkast på Ibrox nere i hörnet mot de mest liksom hardcore? Nej men alltså det är coolt. Alltså jag gillar det liksom, och det tror jag att du måste göra liksom. Skulle det bli lite skraj och så tror jag att det kommer påverka ditt spel liksom. Och såklart att det är enklare när du väl vinner matchen liksom, och då kan du gå liksom med högt huvud liksom, och lite stöddig liksom. Men såklart att det är speciellt, och det är inte bara i och för sig liksom när vi möter Rangers, utan när vi möter hard sporta, det är också så här, de är extremt nära planen liksom, och du kan verkligen liksom höra dem skrika på det liksom. Så att det är en speciell stämning, men jag tror att du måste försöka liksom tycka om det. Om jag säger Atomic Kitten Whole Again, är det kanske den du laddar upp med innan match imorgon? Nej, det gör jag väl inte. Men du vet vad jag syftar på? Ja, absolut. Nej, men de har ju fått en ramsa också liksom, så det är coolt. Men nej, inte just den, det gör jag inte. Om du får välja ramsan som de svenska supportrarna sjunger, eller den som Celtic sjunger, vilken väljer du? Det är svårt alltså. Den har inte riktigt fått liksom genomslagskraftigt liksom, känner jag liksom. Jag har inte hört på Friends än liksom, så att kommer den upp klurig text. Ja, den är riktigt klurig. Men kommer den upp på Friends så liksom, då kan vi börja prata. Men nej, det blev faktiskt ganska bra tryck när de kör den, så att förhoppningsvis så får höra dem då. Perfekt. Yeah. Can we get you as well? Me? Yes. Why? We'll just take the two of you together. Okay. There you go. Thank you. Oh, that's really lovely. All the best for tomorrow. Yes. Jag ska göra mitt bästa, jag lovar. Ja, vilken dag vi har haft. Först en liten privat rundtur. Hello. What is this? Haggis, nips and tatties. Yeah, but what is haggis? Haggis? I don't actually know. Well, it's good. It's tasty. Okay. It's tasty. You don't know or you don't want to tell me? I probably don't like to tell you. Ah, okay. I'll put you off, but just eat it, you'll enjoy it. You know? Okay, we'll see. Thanks a lot. No problem, enjoy. Ja, nu vågade ju inte riktigt servitören berätta vad det var för någonting, men jag råkar veta att den här rätten kallas för haggis. Det är som svensk pölsa, men det är lever, hjärta och tunga ifrån ett får som tillagas i en fårmage och serveras med potatismos. Jag gillar att ta till mig av kulturerna jag kommer till, så jag ska faktiskt ge det här en chans. Micke Lustig sa att det var gott. När jag googlade ingredienserna till den här så trodde jag faktiskt aldrig att jag skulle äta den, och ännu mindre att jag skulle erkänna att det var faktiskt inte så illa. Nu ska jag kriga i mig resten av den här. Sen så är det dags att gå upp på hotellet och sova. För avspark imorgon är redan klockan 12. Så det är tidig uppladdning för Old Firm. Det är ingenting man skojar bort direkt. Nej, jag klarar inte av tanken på vad det här är alltså. Jag är ledsen. Men tunga och nej. Jag går till hamburgare. This game, it's one of the biggest games in Europe, and it feels like we've been to games in Italy, we've been to games in Spain and stuff, but this is the first game where I really feel like it's pure hate. Do you agree? Yeah, there is a lot of hatred in there. Yeah, there's a lot of hatred, not just football, there's politics, there's religion. It's a whole baggage of different mixed emotions in there for a lot of people. So yeah, I would agree it is probably the biggest game that's in Europe, easily.
We talked to your SLO yesterday. He said that I asked him about the name Old Firm, and he didn't really want to tell us the story behind it. But do you still call it Old Firm? No, Celtic fans don't call it Old Firm. Why? We call it Glasgow Derby because Old Firm means it's basically Celtic Rangers, and both are, one is opposite from the other, or all these things are interlinked with each club, and we don't want to be linked with them. We're a standalone club, Celtic, so every time this phrase is used, Old Firm, it kind of gets annoying to us because we think, no, just say Celtic or say Rangers. Don't say both as the same thing, because we are not the same thing. And I heard that some Celtic fans doesn't even call them Rangers anymore. No, Sevco, Zombies, loads of different names, yeah, because obviously Rangers died in 2012. There's been this kind of cover-up of how they came back as, they're the same team, so we call them Zombies. They didn't do much to save their club, and it's quite a shame in a way because you've got 40,000 fans with nowhere to go, so they took this other club on and they make up this narrative that, oh yeah, we got demoted. They didn't get demoted, they applied to get into Scottish football again. So there's all this myth around this new club, so we just keep calling them Zombies, and that's basically a good description of them. So how do you feel today? Is it since they're not as good as they used to be, or even a new team, as you say, how are your emotions before the game today compared to like back in the days? Oh, back in the days, your stomach used the day before the match, the night before the match, you'd be thinking about it, maybe even 3-4 days before it. It was such a tremendous build-up, but nowadays Rangers aren't really, they're not the same force of the old team. They're far from it. Personally, for us, we beat Aberdeen last week at Celtic Park, and that was a big game because they're our nearest rivals, and they have been. So that was a good victory for us last week. Today is a normal game, but it's got the added spice of, one, we want to put them in their place. It is this myth that they've got, we'll sing Zombies to them and stuff. So there's all this rivalry still going, but I won't be nervous. Since it's such a special game, before the game, does it happen anything special from the fans? Yeah, the Green Brigade, the Celtic Ultras, march from the social club near the ground. It's quite a tricky situation because it's on the side where the away fans are, so the police need to cordon off areas so that they can walk through, and it's quite a procession, you know, they do it really well, and quite a lot of fans are attracted to it, but obviously because it's at the other side of the ground, the away end, there's a lot of precautions have to be taken, so, but it's quite successful, it's quite peaceful, so that's good. Enligt skotsk lag får inte pubbarna öppna förrän 11. Matchen är 12, men det hindrar inte de här gubbarna från att köra på ändå. Det här är långt över förväntan.
Jävligt brittiskt. Nu kör vi. James Forrest, 11 Scotty Sinclair, and number 10 Musa Dembele. En bra stämning här då. Through a storm, hold your hand up high, and don't be afraid of the light. At the end of the storm, there's no
antiklimax. 0-0. Alla 3 spel går torsk. Men vilken upplevelse alltså. Vi hade inte de bästa platserna, det ska vi säga. Men det är alltså en arena som tar 60 000. 55 000 av de platserna är årskort. Så vi är glada att vi ens fick vara här. Och upplevelsen är svårslagen, det måste jag säga, trots resultatet.